God morgon Sverige! Välkomna till ett nytt avsnitt av Lyssna på vanlig svenska. Där jag babblar om allt möjligt egentligen. Men mest pratar jag om min familj, kanske vad som händer i min familj, i mitt liv, i våra liv. Hur det går med mitt sparande, alltså ekonomi, för att jag är väldigt intresserad av det och spara pengar för framtiden. Och jag pratar lite om skolan också kanske, vad jag gör, hur det går på jobbet. Så det är måndag och titta, ser ni någon stor skillnad nu jämfört med förra videon? Ni får 3 sekunder tänka. Är det någon stor skillnad med denna filmen jämfört med förra? 1, 2, 3. Just det. Det är ljust ute. Förra videon, det är samma tid. Okej? Ungefär 6:15. Men nu har vi gått över i vintertid. Igår, i söndags, så ställde vi bak klockorna 1 timme. Det betyder ju att våra morgnar blir ljusare. Det är skönt. Men våra kvällar, det blir snabbare mörkt ute. Och innan vet jag inte hur dags det blev mörkt. Kanske 5:00 att det blev mörkt. Men nu lär det vara mörkt redan vid 4-tiden. I alla fall här nere i Skåne. Jag vet, Sverige är ett väldigt avlångt land och det är ju olika. Situationen här nere i Skåne, i Lund, är ju inte samma som uppe i Kiruna. Om jag minns rätt så är det väl så att på vintrarna så är det nästan aldrig ljust uppe i Kiruna. Och på somrarna så är det nästan aldrig natt, att det är ljust hela tiden. Och jag bara tänker, man måste ju bli helt kucku. Jag hade blivit om man aldrig hade sett solen. Eller tvärtom då på sommaren, att det aldrig hade blivit mörkt. Tänkte att gå och lägga sig när det är ljust ute. Hela ens sömnrytm hade ju störts. Apropå sömn, så har vi en ny liten rutin i vår familj då. Och den började idag. I vanliga fall är det så att Livli brukar vakna. Livli är vår yngsta dotter ju. Hon är 11 månader, snart 1 år. Nu ska jag bara se här om jag kan köra ut samtidigt som jag pratar. Det kunde jag nog. Hon är 1 år. Snart. Och hon brukar ju vakna vid 5 ungefär. 5 varje morgon. Och då brukar jag gå upp och så sitter jag duschar, jag klär på mig, jag äter frukost. Och sen så väcker jag Emma ungefär 7:00. Då har hon fått sova 2 timmar och jag kör till jobbet. Men nu har Emma bestämt sig för att hon ska springa varje morgon. Så nu går hon upp 5:00 och tar på sig kläder och så. Hon går upp med Livli och tar på sig kläder, och 5:30 så väcker hon mig. Det betyder att jag får sova 20-30 minuter längre. Och sen går jag upp med Livli och så kör Emma till gymmet och springer. Och det ska hon göra då kanske 4 dagar i veckan, är det tänkt. Och sen kommer hon tillbaka klockan till exempel 6:30. Och hon duschar. Och när hon har duschat och är klar, då lämnar jag över Livli och så kör jag till jobbet. Så det är vår nya rutin. Wow, vad är varmt i bilen. Eller är det jag som har tagit på mig min polo och den här dunjackan som gör att det är jättevarmt. Så det var vår nya rutin. Bra jobbat vill jag säga till Emma. Hon är jätteduktig. Tänkte jag gå upp
klockan 5 och gå och springa på morgonen och sen jobba. Och sen ha hand om barn. Helt fantastiskt, otroligt. Hur går det med mina aktier då? Förra veckan låg vi på plus 3700 och den här veckan har vi gått upp till 4000. 4000 ligger vi plus just nu. Alltså de pengarna, det går ju upp och ner, eller hur? Det är inte så att jag har tjänat 4000 varje vecka, utan förra veckan hade jag 3700, nu har jag 4000. Mina aktier har ökat i värde 300 kronor. Men i början av förra veckan, då var det 2 eller 3 jättedåliga dagar där jag tappade, ungefär 1500 som det bara gick ner. Det har varit så väldigt ofta att veckan börjar dåligt och sen har det varit bra torsdag-fredagar som har räddat mig, så att jag har gått på plus nästan varje vecka nu. Och man kan se det här stapeldiagrammet. Jag har satt in rätt mycket pengar nu. Jag är uppe i 60 000 ungefär. Och man kan se på det här stapeldiagrammet. Detta är de 3 senaste månaderna. Och ni kan se där i det här stapeldiagrammet hur pengarna har ökat i värde. Det är utvecklingen. Och det är ju framför allt en aktie som har gått riktigt bra som heter Nvidia. Och det är den aktien som jag tror på allra starkast. Sen när man sparar i aktier så är det bra att ha kanske 8-10 olika aktier så att man sprider ut risken. Så om en går dåligt, för det kan ju vara så att om jag sätter in 100 000 i en aktie, köper aktier och så går den aktien ner 10%. Ja, det är 10 000 jag har förlorat på en dag. Så man måste balansera riskerna. Men i alla fall, om ni är intresserade att spara, de här pengarna, detta sparar jag till min pension. Alltså jag pensionssparar. För i Sverige så när man jobbar så betalar ju arbetsgivaren in några tusenlappar varje månad till min pension. Så när jag blir kanske 67 år, 68 år, 70 år, jag vet inte, men ungefär då kanske jag går i pension. Då får jag ju utbetalat varje månad pension från staten. Och det är ju baserat på hur mycket jag har tjänat under mitt liv. Ju bättre lön jag har haft, desto högre pension har jag. Men där finns olika jag vet inte vad rätt ord, pensionssätt som arbetsgivarna väljer. Och jobbar man inom kommunen så har man inte så bra pensionsavtal som de som jobbar privat, alltså som jobbar på företag. Nu har jag glömt tjänstepension, tror jag vet inte vad det heter, jag vill inte säga det, jag vill inte säga fel, men det är skillnad. Så till exempel Emma, min sambo som jobbar nu inom ett privat företag, hon kommer ha bättre pension, högre pension än mig som har jobbat inom kommunen. Självklart, det spelar roll hur mycket vi tjänar under vårt liv. Det spelar roll, men det är ändå så att hennes pensionsdel kommer att generera mer pengar. Så därför har jag tagit saken i egna händer och jag sparar alltså i aktier. Jag har ett långsiktigt sparande, jag har ett sparande på 10-20 år. Och då tror jag att aktier är det bästa. Även om det kan vara kanske ett år, det går ner varje dag. Lite ner under ett år. Om det är någon stor börs eller finanskris,
Men sen kanske om vi har ett dåligt år, då brukar det vara 3 bra år efter det. Så om man ska spara pengar långsiktigt, då tror jag på aktier. Och det är mitt sätt att spara till min pension. Kanske att jag använder några av pengarna innan, kanske när jag är 60 år eller någonting. Jag vill köpa någonting. Om ni vill spara, då hittar ni länken till den här appen som heter Avanza. Avanza, det är som en bank. Man kan spara pengar där. Man kan också köpa aktier. Och det är alltså denna appen här längst nere. Nu, jag har visat den innan så jag behöver inte visa den. Klicka på min länk och börja spara idag. Ni kan spara 200 kronor i veckan. Eller 200 i månaden. Börja idag och så lovar jag om 5, 10, 20 år så kommer ni att ha flera 100 000. Om ni till exempel sparar 7-8 000 i månaden, då är ni miljonärer om 20 år. Så det är mitt tips. Titta i länken, följ länken under filmen för att komma dit. I helgen, min helg har varit bra. Jag har också börjat träna. Första gången jag var på gymmet i lördags. Vi var på simskola klockan 11:30. Åkte vi hela familjen, men vi åkte med 2 bilar. Vi har 2 bilar i familjen. Det kostar rätt mycket pengar att ha 2 bilar, men vi är vana vid det. Vi är bortskämda med att ha 2 bilar. Så jag och Livli, vi tittade på när Emma och Hailey badade och tränade på simma. Och efter det så lämnade jag Livli till Emma och de körde till Emmas mamma och åt middag. Och sen åkte de på en konsert för barn. Det var PDP som spelade i en konsert i Lund. Och jag passade på att åka till gymmet och träna för första gången på 3-4 månader kanske. Jag tränade hela kroppen, i alla muskler. En övning på varje muskelgrupp. Men jag har sån träningsvärk idag. Det känns speciellt i mina ben. Armar och så, axlar känns bra. Men benen, vilken träningsvärk jag har. Så det är skönt. Så förhoppningsvis ska jag kunna komma igång med min träning nu igen. Det är jättesvårt. Man vill så mycket. Man har barnen. Man har ett ansvar för barnen och vara där och för familjen och hjälpa varandra. Jag och Emma, vi försöker hjälpa varandra så mycket som möjligt. Men sen är det ju viktigt också att man har sin egen tid, eller hur? Att man får göra saker som man tycker är kul. Ens passion, ens hobby, för att man ska vara glad och lycklig och en bra förälder och en bra sambo. Så det är viktigt. Det är ju tyvärr så, det är ju så att livet blir som ett livspussel. Man måste få ihop alla delar och så. Men jag är positiv, jag är glad. Jag har dessutom, som jag sa, startat mitt företag. Det går nu att köpa min studieplanerare på min webbshop. Så ni hittar också en länk här under filmen till min webbshop. Och vad är studieplaneraren? Vad får man om man köper min studieplanerare? Jag ska kort berätta vad man får. Man får mina bästa tips på studieteknik, hur man studerar snabbt och effektivt. Man får olika planeringsverktyg, alltså man får en daglig planerare, en planeringssida för hela veckan och en planeringssida för en månad där man kan skriva in viktiga saker som händer i skolan och ens liv. Man får dessutom mina bästa resurser, alltså vilka hemsidor tycker jag är bäst när man lär sig svenska som andraspråk, vilka appar, vilka YouTube-kanaler, alla de bästa resurserna.
Man får också en lista på olika böcker som passar på olika nivå, alltså läsbok som passar på olika språknivåer. Man får ordlista som man kan hänga upp på kylskåpsdörren eller någonstans hemma så att man tränar och repeterar orden man har lärt sig varje vecka i skolan. Man får en minigrammatikdel med de viktigaste reglerna i svensk grammatik förklarade. Dessutom finns det övningar så att ni själva kan träna och göra övningarna på varje grammatikdel. Och ni har QR-koder som ni kan scanna, så kommer ni till mina grammatikfilmer om ni vill ha fler exempel och en bättre förklaring med andra exempel helt enkelt. Det finns också 8 texttyper, de 8 vanligaste texttyperna som man skriver på SFI och grundläggande. Till exempel formellt mejl, sammanfattning, personligt brev, CV, insändare och många andra. Ni får en textmall där hur man skriver strukturen och sen får ni en exempeltext till varje text som ni kan ha som inspiration när ni själva skriver. Sen har jag också lagt till 21 skrivövningar för SFI C-kurs och SFI D-kurs. 21 skrivövningar så att ni kan träna på att skriva hemma. Ni behöver inte gå till er lärare och fråga: hej, kan jag få några skrivövningar? Jag vill träna och skriva hemma. Nej, ni har 21 skrivövningar i min studieplanerare som ni kan skriva hemma, och det är övningar som liknar de som kommer på nationella provet. Och allt detta för bara 119 kronor. 119 kronor. Vilket jag tycker är en bra deal. Man får väldigt mycket och jag är väldigt stolt över min studieplanerare. Så kolla in den om ni vill stödja min kanal och om ni vill förbättra era studier, så rekommenderar jag er att köpa den. Vad mer vill jag säga? För jag är framme på skolan nu. Jag tänkte om jag ska knyta ihop säcken på något sätt. Jag tänkte jag skulle ju prata också om det här. Jag fick en fråga om inkomstförsäkring. Jag fick en fråga om någon som frågade om man ska teckna en inkomstförsäkring. Jag är med i A-kassan, arbetslöshetskassan och fackförbund som heter Sveriges lärare, och där ingår en inkomstförsäkring som gör att jag har rätt till A-kassa i 200 dagar om jag blir av med jobbet. 200 dagar plus att de har sänkt skatten på det bidraget, den ersättningen jag får från arbetslöshetskassan om jag blir arbetslös. Så om ni jobbar, titta vilket fackförbund ni är, om ni är medlemmar i ett fackförbund. Om ni inte är det, titta, för ibland finns det inkomstförsäkringar automatiskt om man går med i ett fackförbund. Så det är mitt tips att titta där. Jag är framme på skolan nu, jag har babblat klart. Ni får gärna skriva och kommentera vad ni tycker om mina ämnen, om vad jag pratar om. Ni får ställa frågor som nu den här personen som frågade om inkomstförsäkring. Och om jag kan så svarar jag på era frågor. Det är ett intressant sätt för mig, för då vet jag att jag pratar om något som ni är intresserade av. Så med det sagt, tack för att ni lyssnade. Ha en fin vecka. Vi ses.